Blackebergs tunnelbanestation en tisdag kväll den 12 maj år 2015. Klockan är strax över 23 och ja, det är sört regnar. Härligt med lite regn. Det är härligt med regn, bara det inte regnar på en själv, vill säga. Så, om 2 minuter kommer tunnelbanan och det är inspelat på Blackebergs tunnelbanestation tisdag den 12 maj år 2015. Klockan är 23.05 av Gagarin. Klart slut.